Hola. ¿Qué tal? Muy bien, ¿y tú? Look at this costume. Me se frenan, en mi grimazo, me duele. Nu var hon här. Jag vet inte. Fan, det är så farligt snart. Palvete! Jag glippar av det. Nej, nej. Jeg er ikke inde der nu. Kæft, hvad jeg siger. Læk igen. Så jeg ser ikke, hvor dårlig han er. Er fornøjet? Ja, det er. Sofis boom. Hey, det er ordentligt her. Jo, fisk over dig. Ja, fint. Hallo. Oh, endelig. Nå tar god tid. Ja, endelig får han nu oi. Oi. Og så opp på mokken. Bare rolig. Halle. Så får man ikke lille inn, tror jeg. Han er fin. Så fin på det. Åh, han ser fin ut. Jeg holder 20 pluss. Jo, det holder 20. Oi, den er fin. Skal jeg ta den? Yes! Sjo, Olek, da var det endelig. Ja, den er fin, den er. Litt tynn ser ut som en. For meg ser ut som en sånn syv. Skal jeg holde stangen for deg, eller? Hæ? Skal jeg holde stangen, da? Skal jeg ta den selv? Ja, ta den. Ikke det var gøyte. Kanskje jeg bare fører den opp? Ja. Det går så han bare drar nå. Åh! Sjå den! Han var fin den her. Ikke gale. Ikke gale. Han satt langt inne. Ja! Sjå! Jævlig, den har satt langt inne. Ah ja, han godt å holde kilo. Ja, filmen er noe. Det er strike på. Nei, det er ikke det. Faen, ikke galt det henne. Ja, den er fin. 6-7 med. Nei, vi flytter rundt her. Kan bare være litt mer. Oppå.
Oj, satan. Upp mot kiloet. Se den da. Oj, shit. Den var fin. Vekten. Fin. Joho! Oj, satan! Fåglar! Åh! Ja, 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 ja! Den är fin här, den. Jor. Kockan. Vad säger ni, Alex? Är ni förnöjda nu? Ja, nu är jag förnöjd. Det var inte galet. Jag sopar den öringen. Den är fin alltså. Nu undrar jag om. Det är inte stort mer. 100 gram alltså. Ja, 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 ja. Inte alla. No. Jo, hold on. Oh, här är fin. Så jag har en solista. Hallå. Ska jag hålla den där? Ska jag hålla? Nej.
var jag. Kul. Ja, den är mycket fin alltså. Se på den. Dagens minsta. Ja, så. Fattar det? Sjå bäraren. Låg sig. Fett är han. Det är väl han då. Ja. Se på den här ljudet nu. Med kronor. Yeah. Det var fint. Så är det för nöjd. Ja, fint. Bra jul. DJ. En eller ni. Dagens fångst. Fångst och kilo. Oj, nice kilo. För nu är fångst nu, Alec. Ja. Jag sitter här nu, Alec. Vi ska tappa på motor. Det är så bra. Vad fan är det bara? Prova. Han går, man. Du har han. Är det fint? Han är fint. Ja! Kom ihåg, vad fan är det? Ja! Så går han på det. Jag ser vad tunga. Nej, det är inte så stor. Men fortfarande är han så sykt då. Ja, kom man. Åh! Vad fin. En liten linan på min, ser du det? Mm. Ska jag ta honom så du bara riggar bort lite, så tar jag. Det är bäst. Håller du den då? Nej. Har du den? Åh! Det är jävligt fin. Satan. Det är galet. Det var ju fint. Det var fint.
Se den nå. Åh, ikke gale. Se den. Ja, saft den. Se den nå. Ja, jævlig fin. Må kokke. Siv 20. Faen, ikke gale. Se den. Jeg hører det. Faen, nydelig. Ikke gale. Stor den, tror du? Ikke, den var ikke særlig stor. Den er fin. Satan, den er fin. Sitter dårlig, ikke sant? Det ser sånn ut. Se over den. Jeg tar den. Ikke gale. Ja, fin. Helt dritt igjen da. Fin farge i hvert fall. Jævlig fin. Og så hadde vi gått. Se på denne her. Kubbe. Natt. Den var fin, den. Den var ikke så tynn. Den var ikke. Kjempefin, da. Ikke, den er definert. Slå på null. $6.60, da. $6.60, ja. Skal vi ha det?